Okej, så vi är tre rebellskepp mot... Jag kan bara anta att det också kommer vara fem rebell... Eller fem imperieskepp. Och det här är en rankad match. Grattis, EA. Nåväl, jag var, antar att det var dags för mig att förlora en förr eller senare. Jag tänker försöka se hur mycket i... Vi ska se om vi inte kan lägga oss i en... Nej, det där fungerade inte riktigt så som jag ville att det skulle göra. Verkar som fienden också bara har tre stycken skepp. Nej, de har fem stycken skepp, så... Vi får vara beredda på att försvara oss nu. Där har vi ett thai-bombare. Alltså nu när vi bara har tre och de har fem så har de ett klart övertag. Så jag får väl hoppas att det inte blir rankat därefter. Jag vet att jag låter gnällig angående det, men det är också en sån där grej som man tycker... Alltså det fungerar i dogfight. I dogfight får man ingen score eller får... blir liksom ingen poäng om... Där, en mindre. Ja, det där är en AI, så den ska vi skita i faktiskt. Så där, om du kan lämna våra fregatter i fred så vore jag mycket glad över det. Så, nedskjuten. Undviker. Kom igen då. Kan du flyga eller inte? Det ser jag fram emot att ta reda på. Nej, du kunde inte flyga. Du behövde hjälp från din polare. Sådär ja. Oops. Får se vad det är polaren som lade sig i fighten då. Där är han. Som avvinge så är vårt jobb i den här fighten att bara slå ut fiendens jaktskepp. Fan, jag tycker om de här laserkanonerna. Drifta om du vill, men då dör du. Så, tack. Ja, men alltså du... Båda sakerna funkar. Jag tycker faktiskt att spelets pris på... På 400 spänn är okej. Alltså... Låt oss säga så här. För ett år sedan så hade EA tagit 600 för det här.
Jag hade tyckt det var kul för 600 också. Men det är lite fattigt på innehåll för 600. För vad det är så är det sinnessjukt roligt. Sen får vi se om det har behållning i längden. Det är det jag oroar mig för. Men... jag sitter ju också med styrspak och frottel och hela konkarongen. Så jag har ju lite mer immersion i mitt också. Så, kan vi få lite mer kraft till vapen? Sådär. Där fick han. Alltså, så länge det är 5-3 så ser inte jag hur vi ska kunna vinna det här faktiskt. Men vi kan i alla fall göra det svårt för dem. Så på den nivån så blir det ju intressant. Eller i och för sig, det finns ett sätt vi antagligen kan vinna det här på, och det är tid. Där fick deras TIE Interceptor bita i rymden. Det finns inget gräs i rymden som de kan bita i. Där. Fienden verkar dessutom satsa väldigt hårt på TIE-bombare. Och även om det är positivt för dem, så är det också negativt för dem. Därför att TIE-bombarna är visserligen starka på det de gör, men TIE-bombare har inte sådär jättemycket chans mot en avinge. Sen att en TIE-bombare kan vara det bästa som finns sen skivat bröd mot ett större skepp, det spelar ingen roll om jag är där och skjuter ner dem innan de... De har ju dessutom också plats att ha ett supportskepp på plats. Okej, det där känns nästan som en spawn kill. Och sen så 16 sekunders respawn på det. Som sagt, jag tror att det här kommer bli en väldigt kort match. För nu så ska de dessutom anfalla vår MC-75. Och vi kommer ha svårt att försvara den. Sådär, nedskjutning. Ytterligare en TIE-bombare på väg in. Han är för nära för att vi ska tillåta honom att överleva. Kill assist, bra. Om vi nu i 20 minuter kan hindra fienden från att anfalla vår kryssare, så kommer vi ha det bra. Men det kräver att vi gör det i 20 minuter. Inte ens då är segern garanterad. Så där, vi tar en undan manöver. Så sött, du trodde verkligen att du hade kommit undan mig, va? Mm.
Ah, an MMR abandoned the game, it is safe to leave. Ja, så vi kommer inte få någon MMR-change av det här, men då kan vi i alla fall se till att ge fienden gott motstånd så att de får kämpa för sitt i alla fall. BTS, vi rör oss tillbaka från kryssarna. Full fart. Nej, vi hann inte bort. Ja, lite erfarenhet så där är aldrig fel. Redeploy. Som sagt, de får vinna det här, men då ska de fan med kämpa för det. En mindre. Där fick de jäklarna. Varför hör jag helt plötsligt? Varför hörde jag helt plötsligt Imperiets kommunikationstrafik? Ah, ja. Nedskjutning. Herregud, det är som värsta turkey shooten här. Kraft till vapen. Prepare to attack. Vi har köpt oss lite tid i alla fall. Vi kommer ha svårt att anfalla fiendens kryssare, men vi har som sagt köpt oss lite tid. Tid som inte kommer spela någon roll i slutändan, men förutom att det bidrar lite till, antagligen lite till fiendens frustration, och det är på. Ja, typiskt, den gick i väggen. Sådär, ytterligare en nedskjutning. Vi lyckades undvika dem. Sådär, nedskjutning.
Nu låser de jävlarna på mig igen. Alltså jag är övertygad om att det är så fort de ser mig så lobbar de varenda jävla robot de har mot mig. Det är vad jag skulle göra om jag var dem vid det här laget. De måste vara så sura på mig vid det här laget. Okej, så det fall back, prepare to defend. Åh fan vad jag har ont i handen just nu. Alltså min hotas, min styrspak är rätt hård och på grund av kvaliteten. Jag vet hur det där lät, never mind. Och i alla händelser jag kan flyga i flera timmar i DCS och det gör inte ont. Men nu fan så har det lyckats med konststycket att jag har spelat någonstans för 5-6 timmar idag. Och min hand värker som bara fan. Där har vi ett någon som sitter nära skrovet och skjuter på saker. Vi blev nedskjutna. Det blir definitivt att spela någonting annat efter det här faktiskt. Ja, det är lite så jag känner kring det hela. Aj då. De må ha vunnit, men fan om vi inte gjorde det svårt för dem. Yes, vi vann med heavy hitter, mest damage dealt. Och med 25 kills så var vi avgjort den starkaste spelaren på kartan. Helsike vad vi klarade oss bra där. Men det får räcka så. Min hand behöver vila lite. Toodle.